Då är det Freja EID Group som har stängt sina böcker för det andra kvartalet här 2023. Och bredvid mig står Johan Henriksson och han är vd. Välkommen. Tack så jättemycket. Öppnar rapporten ser man att er nettoomsättning ökar 33% från fjolåret och landade på 9 miljoner kronor. Ni sänker även er EBITDA-förlust från 7 miljoner kronor då 2022 till 2,9 miljoner. Berätta om kvartalet, Johan. Är ni nöjda över resultatet? Ja, det tycker jag. Det var väldigt mycket som förväntat. Det är ett intensivt kvartal på många sätt. Och det ser man ju också på antalet affärer och saker, aktiviteter under det kvartalet. Och det beror ju på att det är ju väldigt många projekt som ska avslutas innan midsommar. Så att det blir lite extra intensivt. Men i huvudsak så tycker jag att det har gått ungefär som vi förväntade. Och jag är väldigt, väldigt nöjd med att vi visar återigen ytterligare ett kvartal i rad att vi är på väg mot lönsamhet. Mm, precis, och vi kommer prata lite om lönsamhet, men först vill jag dra uppmärksamhet till aktiviteten som du nämnde. Kollar man i händelserna i rapporten så ser man att i april så tecknade du väldigt många avtal. Kan du berätta mer om avtalen som ni tecknade? Alltså det är ju ett stort antal avtal så det är svårt att gå igenom allihopa, men det jag kan fästa uppmärksamhet vid det är ju att det är inte bara är kommuner utan det är ju även andra avtal. Det är ju Fasab till exempel och då pratar vi om en helt annan kategori kunder och sedan så har vi ju Prisjakt till exempel. Det är olika kategorier utav kunder som inte tidigare har tecknat avtal med oss. Jag tycker det är ett viktigt budskap från kvartalet, att vi har också trängt igenom inom andra områden än bara inom den kommunala sektorn. Även om det fortsatt är en stark fokus på kommunen eftersom där ser vi också en stor intjäningspotential. Tycker du att det visar en viss flexibilitet i Frejas affärsmodell? Ja, och de som har följt oss ett slag har ju sett att den har ju funnits hela tiden. Jag menar, bland de första som tecknade avtal var ju spelbolagen bland annat. Så att vi har ju haft olika kunder i olika segment och det har ju handlat väldigt mycket om var de här branscherna befinner sig i sin utveckling. Vi för ju i princip dialog med alla branscher. Sen ska du ju säga att vissa branscher rör ju sig väldigt mycket långsammare än andra. Men det roliga är nu att vi börjar se att vi får fotfäste i andra branscher än offentlig sektor och spel som vi har varit närvarande i. Och tillväxt i återkommande intäkter för Frejas del fortsätter att öka och har vuxit 155% från fjolåret. Nu uppgår den utgående Q2 till 15,6 miljoner kronor. 12 miljoner ytterligare i årligen återkommande intäkter. Det är vad som kommer krävas för att nå lönsamhet, skriver du i rapporten. Men vilka antaganden handlar det här om när det kommer till exempel kostnader? I grund och botten handlar det om att vi behåller kostnadsläget som det är. Och det är inte ett orealistiskt antagande. Vi har i princip haft oförändrade kostnader eller till och med minskande kostnader under de 12 månaderna som har varit. Så att fortsätta att tjäna mer pengar med det kostnadsläget vi har, det är inte alls omöjligt utan det är snarare ganska sannolikt därför att vi tillverkar ju inte på det sättet så att vi behöver flera personer som gör det utan utvecklingskostnaderna är tagna, det handlar om att vi ska sälja det vi redan har. Vad är det som driver ARL-tillväxten? Eller vad är det som har drivit den tidigare här under året som har gått? Men vad är det också som kommer att driva den framöver? Som jag var inne på så fokus har ju varit på offentlig sektor väldigt mycket och tjänstelegitimationsdelarna. Och jag tror jag sa det också i samband med förra kvartalet att vi kommer behålla det fokuset under resterande del av det här året. Just därför att där ser vi en otrolig potential där egentligen så har vi ingen konkurrens. Och därför så finns det väldigt, väldigt mycket att hämta just inom det segmentet och just vad gäller tjänstelegitimationer. Så där tror jag att vi kommer att se en stor del utav det. Sen kommer vi ju att försöka göra vissa avanser i andra branscher därför att vi bör etablera oss där över längre sikt. Mm. Kring er ARR så presenterar ni i den här rapporten nya nyckeltal och det är genomsnittlig ARR per abonnemangskund och den ligger på ungefär 49 000. Den är ju genomsnittlig men hur mycket skiljer den över era kundgrupper? Den skiljer sig ganska mycket. Man ska ju komma ihåg ARR är ju ett årligt mått så 49 000 är ju på årsbasis och man kan säga att
Den lägsta ARR:en som vi har kanske ligger runt 10 000. Den högsta ligger på 500 000. Så att spannet är jättestort. Och det handlar dels om antalet tjänster som olika kunder kopplar på sig på. Och sedan också hur unika de tjänsterna är i förhållande till konkurrensbilden på marknaden. Och jag tror att vi skriver det ganska tydligt i rapporten att i den mån som det är en konkurrensutsatt ren autentiseringsidentifiering, då är det oftast i det lägre spannet. Medan när vi pratar tjänstelegitimationer, när vi pratar om att identifiera utländska medborgare till exempel, eller tjänster där vi inte har så mycket konkurrens, då ligger vi i det övre delen av spannet. Och givetvis så är det ju så att vi fokuserar mycket av våra säljinsatser på den övre delen av det här segmentet. Mm. Så att därför vill vi ju se en tillväxt i det nyckeltalet. Samtidigt så inser vi att, låt oss säga, nu vet vi att skolorna går mot krav på implementation av starkare identifiering till exempel. Och många utav skolans huvudmän är lite mindre privata aktörer. Skulle vi ta ett stort antal små privata aktörer som är unika kunder men till lägre ARR så att säga, då kommer vi ju få en sänkning i det här genomsnittstalet, men å andra sidan får vi ju en fantastiskt bra utveckling utav ARR:en. Så att jag tror att vi kommer att få komma tillbaka till det måttet och förklara lite varför det har utvecklats på ett visst sätt. Men vårt huvudsakliga säljfokus kommer att ligga i det övre delen av segmentet. Kan aktieägare förvänta sig ett mål angående det här nyckeltalet? Så småningom. Det här är ju nytt för oss också. Vi har försökt slipa på de nyckeltalen som vi har haft ett slag nu. När vi inte känner att det ger så mycket så då måste vi jobba igenom det. Och det här är ett försök att komma vidare eftersom vi också ser att det tidigare kundbegreppet vi hade, det kallade vi avtal. Och en kund kunde ju ha flera avtal och då blir det blir lite fånigt då, därför att det låter som att det är flera unika organisationer, men i verkligheten kunde det vara en organisation med flera avtal. Nu har vi försökt liksom göra det mer transparent, mer tydligt, och det är syftet med alla de här förändringarna vi har gjort i nyckeltalen, och det ska vi fortsätta med. Om vi pratar antal användare för plattformen då, den växte 35% och uppgår nu till 900 000. När når ni miljonen? Ja, det är inget självändamål, men jag skulle säga så här att i den takten som vi har legat nu historiskt så bör vi landa där runt årsskiftet. Så att, låt oss bara hålla tummarna för den. Liksom. Men om det blir exakt ett visst datum, det kan man ju slå vad om då. Men om vi pratar intäkter då, när tror du att Freja-segmentet kommer att gå om fulfillment-segmentet i termer av försäljning? Alltså i princip så blir ju svaret på den att när ARR:en blir runt 20 miljoner då går den ju så att säga i princip om eller är lika. Mm. Och när det händer, låt oss säga ungefär samma tid. Det är nog inte orimligt givet det historiska, men det är igen, det är ingen utfästelse utan det är någonstans baserat på historiska siffror. Mm. Kommande kvartal nu så skriver du att ni kommer ta steg mot att etablera er mer internationellt. Skulle du kunna berätta mer? Absolut. Det här var ju någonting som vi pratade om ganska mycket innan pandemin och den oro som drabbade aktiemarknaden i samband med det. Vi drog ju tillbaka positionerna lite grann och så hade vi fokus på lönsamhet. Och det har vi ju fortsatt. Och det är jag väldigt, väldigt tydlig med att understryka också i vd-ordet. Samtidigt så vet vi ju att den stora potentialen med Freja, det är ju inte Sverige. Om vi ska vara riktigt ärliga, Sverige är ju det lilla landet som ligger i Norden. Vi pratar ju om resten av Europa eller resten av världen där e-legitimation inte alls har kommit lika långt och där den större delen av världens population existerar. Så att det vi gör i Sverige, det är egentligen ett förspel för någonting till att komma. Så att det har varit målsättningen hela tiden. Freja byggdes redan från början. Vi var igenom en certifieringsomgång i England för några år sedan där vi egentligen prövade Freja i förhållande till det engelska tillitsramverket. Så vi vet att det uppfyller det. Men samtidigt, det kostar pengar att gå utomlands. Så att det vi gjorde det var att vi backade tillbaka och tänkte om lite grann hur ska vi göra det här på bästa sätt. Och då ska vi jobba via internationella partner som är starka, som har bra finansiering, som är intresserade av att lägga pengar i att investera i nya länder samtidigt som de tycker att det är viktigt med e-legitimationer, de är långsiktiga och de delar vår vision av liksom vad man vill bygga med Freja som plattform. Den dialogen har nu pågått.
i ett ganska långt slag. Och jag hoppas att så snart som möjligt kunna berätta mer om de relationerna. Därför att det är otroligt spännande saker som är i görningen. Men det är som sagt, allting ska ju klaffa och avtalen ska skrivas på och så vidare. Så det är i alla fall den typen av partnerskap som vi har varit ute och diskuterat med. Jag antar att i Europa så överlappar vissa regleringar med just e-legitimation med till exempel EU-regelverk. Och då tänker jag, när ni letar efter en partner, ser ni hellre då en partner som har brett nätverk i flera länder i EU, eller ser ni hellre mindre partners i olika länder? Det är en bra fråga. Jag skulle nog säga att problemet med mindre partners generellt sett, det är att de inte riktigt har styrkan att kunna driva igenom en långsiktig satsning på e-legitimation i ett land. Så att säga. Det krävs, och det ser man ju bara på hur lång tid det har tagit i Sverige som ändå har en väl etablerad grundförståelse för e-legitimationer, så har det ju tagit tid att etablera Freja och få acceptans för det på det sättet. Så att det är klart att en mindre partner skulle kunna göra ett fantastiskt jobb, men det är under förutsättning att de i sin tur har väldigt, väldigt starka kopplingar in i kanske bankvärlden, kanske myndighetsvärlden, vad vet jag. Men i huvudsak så det vi har letat efter, det är globala eller internationella aktörer som har en vilja att expandera och som delar vår syn eller vår beskrivning av problemställningen. Och det finns en hel del som förstår vad vi beskriver när vi beskriver det problemet som existerar. Och det är ganska uppenbart om man skulle då tänka sig att man blir av med oss och bankernas lösning på en natt. Liksom. Hur ska vi då göra? Ska vi stå i kö till postkontoren? De finns ju inte längre. Liksom. Mm. Så helt plötsligt så inser man att många länder, de är ju fortfarande så att man måste gå till Notarius Publicus, man måste hämta ett papper, man måste gå till banken, man måste visa upp det. Och det slipper vi här i Sverige. Så att det är en hel del utveckling som finns att tjäna in utomlands. Johan Henriksson, VD på Freja eID Group. Tusen tack för att du var här och svarade på mina frågor. Tack så jättemycket.